kör den. Examen är gott. Masalan nya abe hire. Ek tor samne. Ekde samne mun kare. Det är det samma. Chorda chorda kada da. Andro na vanna. Lela bu chorda ta. Abar ko bar ko dai balla chome bala am de. Chorda chorda ek. Chorda. Det är det torra ikon. Där är jag med kvar med den. Den är tika i dörr. It is a door and then we're gonna take it. Yeah, man, you're on it.